Här, vid fotbollsplanerna och villorna i Skepplanda har två Hells köpt en fastighet av maken till en av Ale kommuns högt uppsatta politiker. Nu befarar polisen och kommunledningen i Ale att det är där som nästa etablering från ett mc-gäng sker. Anledningen till oron är försäljningen av gästgiveriet i Skepplanda. Fastigheten kostade 1,3 miljoner kronor och formellt är det en ideell motorförening som står som köpare. Men som undertecknare av köpekontraktet står två fullvärdiga och mångåriga medlemmar i en av Göteborgs Hells En av de två säljarna är gift med Carina Fontenay som är gruppledare för Moderaterna i Ale och ledamot i kommunstyrelsen. Hon berättar att hennes man och hans kollega haft mäklare inblandade att de fick ett bud och att det blev sålt. Men nu när hon vet vilka som är köpare tycker hon att det känns tragiskt. Sen kommunledningen nåtts av informationen om vilka det är som köpt fastigheten ska man under tisdagen hålla blixtmöte med polisen. Det är oklart vad motorföreningen ska använda den tidigare restaurangen till men lokalpolisområdeschefen Theodor Smedius utesluter inte att den ska omvandlas till klubblokal.